Hej och välkommen till min unboxing, my glossy box. Och jag ska öppna Charlottes julklapp. Det är December's box. Den är, jag tycker att den är svinfin. Jag har redan öppnat den dock, sorry. Jag kunde inte hålla fingrarna borta från den. Och jag hade en hel del andra videos som jag ville kolla skulle komma upp innan den. Alltså detta får bli den första videon i januari. Så gott nytt år alla som kollar på denna videon. Glossy box ser ut så här. Den är... ett fin, jag har faktiskt inte hunnit läst den än. Så här ser själva glossyboxen ut. Den är faktiskt riktigt vintrig. Är den. Och det var någon som har designat den. Maria Nils dotter står det. Så här ser den ut. Och vi flippar den. Och så här ser den ut. Ja, jag har lagt ner det där. Sorry. Men... vi gör ändå så här. En bem så där ser ut ut. Vi har en värdecheck på 150 kronor upp från Burt's Bees. Och om jag kommer ihåg vad det var så var det ett Lypsyl. Och det har jag fått en hel del. Eller jag har fått en hel del Lypsyl i glossyboxen. Kan ni titta på något annat? I alla fall. Här ser släppen ut. Vi fick 6 grejer idag. Eller idag. Jag fick det för typ 2 veckor sedan. Ja. Burt's Bees är första grejen och det är ett lip balm. Som ser ut så här. Jag kan göra det sen. Det står håll läpparna återfuktade och hälsosamma i vinterkylan. Detta 100% naturliga läppbalsam från Burt's Bees. Varumärket som är av 30 år. Läs mer i Glossy Mag. Originalprodukten kostar 39 kronor. So I guess att detta kostar 39 kronor. Det ser ut som ett helt vanligt läppbalsam. Det är i smaken... det står bara refreshing. Jag vet inte. Men jag har fått så många läppbalm så att jag är rätt trött på dem. Zooma tillbaka. Så. Jag är väldigt trött på dem. Glossy Box. Hitta på något annat. För jag har trött, är mitt tredje lipbalm och av 1, 2, 3, 4, 5, ja 6 boxar. Så det är mitt tredje, jag får ett i varannan, det är lite tråkigt. Kom på någonting nytt. I alla fall i övrigt, den här luktar. Den luktar som de andra gör. Helt, eller som den andra gör som är helt naturlig. Den luktade också så citrusaktigt. Andra jag fått märke som jag faktiskt tycker om jättemycket, det är Bella Pierre Cosmetics. Jag fick ju mitt mörka läppstift därifrån, så det tycker jag jättemycket om. Och härifrån fick jag Cosmetic Glitters och det ser ut så här. Glitter för kroppen samt ansiktet. Du får det i någon av de utvalda färgerna, koppar eller silver. Så du kan skapa en lekfull look likt du skulle bära Maria Nilsdotters smycken. Originalprodukten är 139 kronor för 3,5 gram. Jag vet inte, det står 3,75 gram här. Men i alla fall, det är ett glitter. Jag fick den i alla fall i koppar. Jag kan zooma in för er så att ni ser. Så där ser glittret ut, jag kan öppna den. Det var att jag vet, det sitter plast där, men man ser ändå färgen lite bättre. Jag har inte haft en riktigt så här bra glitter, men samtidigt, zoom back, så har jag inget bra att fästa det med. Jag skulle behöva köpa MAC Fix Plus eller, vad fan, så, eller någonting liknande i den stilen. Men thank you so much, jag behöver lite glitter i mitt liv faktiskt. Jag har bara glittriga ögonskuggor och inga glittriga glitterfärger. Så den här är jag faktiskt supertaggad på att testa. Det blir nog någon sån här look till nyår kan jag tänka mig. Typ som den vid min holiday makeup look fast lite mer glitter. Blir det nog på nyår. Nästa är hot makeup och det är också glitter. Det kommer i en sån här liten burk. Det står även detta glitter får du i en fin metallfärg för att kunna skapa en smyckeslik effekt. Passar fint att använda på mindre områden som ögonen eller på naglarna och avsluta med ett topplack. Originalprodukten kostar 39 kronor styck och jag tror att det här är en originalprodukt.
Jag har för mig att det var... Ja, det är det. Alltså det här är någon slags... jag vet inte om man ska förklara det, men jag kan zooma in. Det är någon slags... Alltså jag vet inte om ni kan se det för att det blänker. Men det är en klutt med glitter. Alltså jag tror att det är en typ geléaktig grej. Så inte löst glitter utan att det sitter fast i en klump. Det tror jag faktiskt att det är. Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning. Jag har inte öppnat dem. Jag har inte vågat för jag har redan på glitter överallt. Men vi får se vad jag gör för look på nyår. Kanske till och med filmar den. Who knows. Men den här ska jag i alla fall... Alltså jag är supertaggad på att testa glitter och sånt här. Jag tycker det ska bli skitkul. Så den här ska jag absolut testa. Nästa produkt är från Makeup Store. Det är ett nail polish. Det har jag redan använt. Som jag sa i förra videon. Och det står för vackra naglar med detta högkvalitativa nagellack som finns i en mängd olika härliga färger. Och det kostar 130 kronor för originalprodukten i 10 ml. Jag tror att det är en originalprodukt. I alla fall, jag fick den i färgen Elin. Och det är ett rött med nagellack med en orange underton. Som såg ut så. Nu ser den faktiskt också lite rosa ut. Men jag fick den i Elin med själva... Vad heter det? Stylen glossy. Själva finishen glossy. Men... så här ser den i alla fall ut. I färgen Elin. I super duper like it. Och det är faktiskt det första nagellacket som har hållit en hög kvalitet i mitt liv. Jag hade haft nagellack som... Fy fan hårt jag har skruvat den. Så. Jag har aldrig haft ett nagellack som har hållit så här bra på mina naglar. Det höll i 2 dagar innan det började. Börjar bli såna här bitar som faller av. Så det tycker jag är superbra. Nästa produkt är från Sasco och det är en aloe vera gel. Den ser ut så här. Och det står aloe vera tycks besitta magiska krafter. En allt-i-allo-produkt som... Ja, fan. En allt-i-allo-produkt att använda året om på nyrakad hud, skramor, eksem eller på julresans solsvedda hy. Läs mer i glossyboxen. Och den kostar 79 kronor för en originalprodukt. Jag tror att... Nej, det är inte... Jo, 100 ml. Vi har bara fått originalprodukter i glossyboxen idag. Eller idag. Den här finns inte ens öppnat, så den här ska jag absolut testa. Jag kan visa hur den ser ut först. Den ser ut så. Jag har faktiskt hört talas om Sasco innan. Så det kan bli lite intressant att testa den. Men jag ska öppna den och se om jag går utan att förstöra mina naglar. Det är absolut en gel i alla fall. Jag kan visa er. Formulan är en gelaktig grej och helt genomskinlig. De brukar inte lukta någonting heller. Den var helt kall och skön faktiskt. Nej, den luktar inte gott. Alltså den luktar inte så här rent och gott utan den luktar lite mysko. Luktar den. Men... den kan nu komma till hands. Jag brukar använda aloe vera gelar när jag har bränt mig när jag varit utomlands på myggbett. Ja, och på nyrakade ben. Så det här kan faktiskt bli riktigt kul att ha en till. Det är 100 ml, det är för fan hur mycket som helst. Oj, det är faktiskt hur mycket som helst den här. Så det kan vara super nice att testa. Den sjätte produkten kommer från Anton Berg. Den skickade mig choklad. Det är dark chocolate stick with chili, honey and almonds. Det är de bonus. Chili, honung. Anton Berg chocolate sticks är den perfekta chokladbiten för den som vill unna sig lite lyx i vardagen. Och
Den här, alltså jag har ätit de här innan. De här är svingoda. För jag som inte har ätit dem så kan jag definitivt rekommendera dem. De är inte jättedyra, de kostar 9 kronor för 37 gram. Och det är den här. Så det är 9 kronor större. Vilket jag tvivlar på att en sån här kostar 9 kronor om du skulle handla i en butik. Men den är inte jättedyr. Är den inte? Jag måste smaka den. Vi kör så här real life smaktest. Jag är inte helt säker på att jag smakat den här smaken, sorten på den här. Vi köpte faktiskt hem 3 stycken olika såna här sticks. Alex, jag vet inte, jag älskar den med havssalt. Choklad och havssalt är svingott. Den var faktiskt riktigt god. Excuse me om jag har choklad på tandställningen. Jättesvårt att ge... Åh, ni ser ju nästan min karta där. I min spegel. Speglasten. Men jag ska visa den en annan gång, så chill. Glossyboxen är slut. Men jag har som sagt en annan sak att visa er. För jag fick ju en jättefin julklapp av Charlotte. Den tänkte jag visa också. Hon har slagit in en glossybox i röd färg, eller i rött papper. Det tyckte jag var jättegulligt. Så här ser den ut inuti. Ni fick ju en sneak peek. Så jag tänkte visa er vad jag fick. Det första och stora som man såg är... Lindt Excellence Intense Mint Dark Chocolate. Hon vet att jag älskar mörk choklad och jag älskar mint. Så att det här är super. Jag öppnar den faktiskt. Alltså jag älskar mörk choklad och mint. Det här är mitt favoritchoklad. Så tack Charlotte. Nästa sak som jag fick av henne är... vad ska jag välja? Jag tar den här. Jag fick Yankee Candle 12... Tea Light Candles, såna här små i vanilla chai. Och jag kan ta ut ett... Jag kan ta ut ett och visa. Jag vet att jag har fullt på minneskortet. Så jag ska försöka vara lite snabb. Såna här små ljus fick jag av henne. De luktar svingott. Alltså ärligt talat, de luktar riktigt, riktigt gott. Vanilla chai är precis det de luktar. Och jag älskar... Jag älskar chai-te, så det här var super. Finns det en människa som känner mig så är det hon. Förutom mina föräldrar och Alexander så är det verkligen Charlotte som känner mig. En annan sak jag fick av henne var... Förlåt om jag stressar igenom det här, men jag vill inte att kortet ska bli fullt. Är ett Yankee Candle till, ett sånt litet. I mango peach salsa. Som luktar svingott. Alltså det luktar verkligen, verkligen svingott. Och det är ett sånt fruktljus från Yankee Candle. Som luktar svingott. Jag har väl haft Yankee Candle jättelänge. Jag har ju ett från Rituals som står... Okej, nu ser jag inte det utanför bild. Men som står utanför. Som är... Åh, jag älskar doftande ljus. Det är så gott. Eller det är inte gott, men det doftar gott. Sen fick jag en Macadamia Natural Oil Leave-in Cream. Det är en leave-in conditioner. Ett balsam som du ska lämna i håret. I handdukstorkat hår. Jag har faktiskt använt den och jag tycker den är supernäs. Nu är jag på fokus igen. Så. Och den luktar också svingott. Alltså allting som har legat i det här paketet luktar bara ljus. Så. Men det luktar svingott. Macadamia Oil luktar ju faktiskt gott överhuvudtaget. Så det här är svingott. Sen fick jag 2 tester som hon fick med hem. Och den ena tycker jag luktar gott, den andra tycker jag luktar lite för starkt. Och det är den här som jag tycker luktar starkt. Det är Yankee Candle Wild Fig. Det är ett sånt här litet konstigt. Det luktar, jag tycker det luktar rätt surt, men det kan ju vara gott att tända. Sen fick jag också det här som heter
turkos sky. Som jag tycker faktiskt luktar jättegott. Så det ska verkligen, verkligen bli super att få tända de här ljusen. Och now it's empty. Så det är faktiskt allting jag tänkte visa er idag. Min glossybox och Charlottes julklapp. Så tack så jättemycket Charlotte. Du är så fantastisk. Och vi ses på lördag tillsammans med två andra jättefina tjejkompisar som jag har. Vi ska ha en liten myskväll. Ja, nu ska jag avsluta den här videon. Tyckte ni om den, ge den en tumme upp. Prenumerera så ses vi i nästa video. Hej då!